Varför ser du så bekymrad ut? Where are you going? Oj! Here comes Nicholas and Aries. Swipe. Nicholas, vad har du för något? Paprika. Aries. Aries, var ska du någonstans? Aldrig får ha något i fred, Willow. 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 Mm. Mm. Alltså hon ser svag och oskyldig ut, men hon är den värsta swipen i familjen. Nicholas är lite snorig och äcklig. Hej Nicholas. Tjena. Det är lite... Usch vad du är snorig och äcklig. Var ska du torka av den snorklickan på mina byxor, är klart. Swipe. Jaha, nu håller du dig inte i. Har du verkligen planerat det här? Oj, bonk. Där stack hon. Aries, where are you going? Aries! Ursäkta snorandet här bakom.